Hallå allesammans och välkomna till Sparfilen. Det här är Joakim som rapporterar från andra dagen på GameX 2012. Idag så hann jag inte vara på mässgolvet så himla mycket, tyvärr. Så jag har inte särskilt många spelintryck att dela med mig av. Men StarCraft 2 Heart of the Swarm lyckades jag ändå testa på, alltså betan för den kommande expansionen till StarCraft 2. Körde lite multiplayer och torskade mot en lillkille på kanske 8-9 år. Så det var lite skamligt och jag hann inte testa på så många nya enheter heller. Byggde lite swarmhosts och de funkade väl ungefär som jag hade kunnat föreställa mig. Annars så gick jag mest runt på mässgolvet och myste, kollade lite på olika cosplayers. Det fanns en hel del, ännu fler än förra dagen, och ni kan säkert se en hel del av dem här i bakgrunden. Och sen så träffade jag även lite folk, bland annat de här filurerna. Så där, då står vi med kända youtubare. En hel massa här, vi kan köra från Frolle här. Va? Jag kan väl introducera er och säga vad ni tycker om. Var det med vann? Var det med vann? Ronan. Valet. Vad tycker ni om GameX hittills? Det är nice. Det är nice. Ja, det är riktigt bra. Fast Dreamhack är bättre. Dreamhack är bättre? Ja. Är det något speciellt spel som ni har kollat in som ni tycker är extra? Far Cry. Ja, det spelar också, det är riktigt nice. Halo 4 kanske. Halo 4? Halo 4, med Mellow Harbor. Dance Party. Dance Party, ja det är... Det är många dansspel, det är de som dominerar ljudkulisserna här. Vad ska ni göra här framöver på mässan? Ni glider runt och chillar med varandra. Jag kan hitta något sus. Ja. Storka Stansite. Ja, Storka Stansite. Visst, Stansite. Är han här idag? Jag såg honom igår. Han är här alla dagar. Okej. Okay. Ja, men då så. Men ni får helt enkelt chilla vidare, så tackar så mycket för att ni tog er tiden här. Sen så fick jag även en pratstund med Tove Bengtsson som är spelredaktör på Svenska Dagbladet och även kommer medverka i det här Project Nathaniel som alltså går av stapeln imorgon lördag på mässan. Så inte så många spelintryck, jag har fortfarande Hitman, Absolution och Halo 4 kvar att spela. Och för er som undrar var Black Ops 2 är någonstans så kan jag säga att tyvärr så finns inte Activision på mässan det här året. Så de bojkottar, eller jag vet inte riktigt vad det handlar om, men Black Ops 2 som alltså är publicerat av Activision finns därför inte att pröva på. Men det finns ändå en hel del som man kan kolla in istället för det, och förhoppningsvis så kommer vi se lite mer sånt imorgon. Men det var allt från den andra dagen på GameX. Imorgon så blir det alltså Project Nathaniel som har premiär och förhoppningsvis lite fler spelintryck. Ha det bra hörni, och om ni ser mig på mässgolvet så är det bara att säga hej. Ha det bra, hej då!